السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. Dagens ämne på lektionen är råd till ungdomar, eller ung i islam. Och det betyder inte att alla som inte klassar sig som ungdomar ska gå, utan vi känner det råd som tilltalar oss alla. Och innan vi går in på ung i islam, ungdom i islam, så frågar vi oss själva, vad är definitionerna av ung? Eller vilken åldersram finns det för att klassas som ung? Är det någon som vet? الشباب. Hur länge, eller från vilken ålder till vilken ålder klassas man som ung i islam? Är det någon som har ett hum? Till 70, mashallah, man kan sagt. Det var lite att ta i. Har vi någon som går lite lägre, va? 15 till 45? Ja, du är nära, mashallah. Har vi någon annan? Nära skjuter ingen hare. 30, 33, 40, ahsan, namn. Taib. Ungdomen börjar från ett bulugh, från det att man har blivit könsmogen, 13, 14, 15 år, till 40 år, enligt många lärare. 40, som Allah Azza wa Jalla har sagt i Koranen, hatta idha balagha ashudda wa balagha 40 sana. Men tills de år, ashudda är den starkaste tiden, och 40 år. Det vill säga, då har man blivit fullt utvecklad och mogen. Och när man är fullt mogen och utvecklad så kommer man inte längre. Då är det ju stopp, eller hur? Så ungdomen tar slut vid 40 års ålder. Och ungdomen är den bästa åldern. Den bästa åldern i människans liv. Generellt när vi talar om ålder, så är ungdomen den bästa åldern. Det är den åldern som barnen önskar att uppnå, så att de kan få lite frihet. Och det är den åldern som de äldre önskar att de kunde gå tillbaka till, så att de kan få styrka. Och ungdomen är också den längsta fasen i våra liv. Vi har barndom, tonår, ungdom, och sen har vi sheikhucha, man har blivit en äldre man, pensionär eller vad man ska säga. Och det är den längsta fasen. För om man kollar på profetens hadith, att denna umma, dess ålder är mellan 60 till 70 år. Om man då kollar på den här åldern mellan 14 till 40 år, så blir det mer än 25 år. Vilket då blir den typ längsta fasen i människans liv. Och det är ju som muslim att utnyttja ungdomen på bästa sätt. Och människans liv formas oftast i dess tidiga dagar. Det vill säga att det man börjar på är det man fortsätter på. Det man växer upp med är det som man senare, eller den vägen man väljer att ha som ung, är den vägen som man kanske fortsätter att gå som gammal. Är det inte så? Det är ofta så. Så att det gäller att välja rätt bana redan som ung. För att men aisha ala shay mata ali. Att så som man lever dör man. Och så som man dör kommer man att återuppstå. Det är viktigt att välja rätt bana. Men alhamdulillah, även om man skulle ha halkat som ung, hamnat i avvikelser, så kan man alltid finna vägen tillbaka. Alhamdulillah, bab tawba maftuh. Den är öppen. Dörren till ånger fram till det att man dör. Så kan man alltid ångra sig. Walillahi alhamd. Och när man kollar på islams historia, dåtid och nutid, så finner man att de flesta som accepterat islam är oftast ungdomar. Även på sahabas tid, det var inte de äldre gubbarna i Mekka som accepterade islam. Det var de som var de största fiender till muslimerna. Eller hur? Abu Jahl och hans gäng. Medan vi finner att ungdomarna var de som accepterade islam.
Eller hur? Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu. Anas ibn Malik, Musab ibn Umayr, Sa'd ibn Waqqas och så vidare. Det var ungdomar. Abdullah ibn Abbas. Och det var senare dessa ungdomar som förde islam vidare och spred islam. Och som blev islams ambassadörer, islams ulema, al-qurra, al-fuqaha, som spred och gjorde da'wa till denna religion. Och även idag, när vi ser, och alhamdulillah, vi ser det ofta, att folk accepterar islam. Folk blir muslimer. Det är oftast ungdomar. Eller hur? Ungdomar som blir muslimer. Det är sällan någon kanske kommer in i moskén och han är 60-70 år och vill bli muslim. Det händer. Men det vanligaste är att det är ungdomar som tar det här steget att bli muslim. Vad som visar på vikten av denna ålder och att ta vara på den och att inte missbruka den är hadithen där Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma säger att profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Iqtanim khamsan qabla khams." Ta vara på 5 saker innan det att 5 saker kommer. "Shababaka qabla haramik." Ta vara på din ungdom innan det att du blir gammal. "Wa sihhatuka qabla saqmik." Och din hälsa innan din sjukdom. "Wa ghinaka qabla faqrik." Och din rikedom innan din fattigdom. "Wa faragaka qabla shughlik." Och din fritid innan det att du blir upptagen. "Wa hayataka qabla mautik." Och ta vara på ditt liv innan döden. Och som handlar det här rådet egentligen, om vi bara säger detta råd idag så räcker det. Om vi praktiserar rådet. Ta vara på 5 innan 5. Innan det är för sent och innan dessa 5 försvinner. Och vad var det första han sa? Ta vara på er ungdom innan det blir gamla. Och det sista han sa var: ta vara på ert liv innan det ni dör. En fråga. Inkluderas inte ungdomen i livet? Gör inte det? Ta vara på livet innan döden. Är inte ungdomen, i den fasen i livet, en del av livet? Det är det, eller hur? Du har livet från 0 år till 70 år till exempel. Ungdomen, som vi sa mellan 15 till 40, är en del av detta liv, eller hur? Det är en del av hayatum. Men varför nämnde då profeten al-Islam livet som inkluderar ungdomen och sen särskiljer han ungdomen? Då säger här ulema för att betona hur viktigt det är att ta vara på sin ungdom. Hur viktigt det är att ta vara på den här tidsfasen i ett liv. Ta vara på den här tiden av ens liv, det vill säga ungdomen. Och det här liknar också den hadithen som finns i Bukhari, där Rasulullah alaihi salatu wassalam sa att det finns 2 gåvor som de flesta av människor underskattar. As-sihha wal faragh. Hälsa och fritid. Man uppskattar dem inte tills man förlorat dem. Så ta vara på dessa saker. Ungdomen innan det att ni blir gamla. Varför? För i ungdomen så är man oftast stark. Man har för mycket energi. Är det inte så? Inte bara jag tänkte säga energi, om du har för mycket energi. Eller hur? Batteriet är överladdat. Ja? Det börjar spruta energi. Så ta vara på den här energin och lägg den på vad som kommer att gynna dig i nästa liv. Och slösa inte bort den här energin på något som är haram, som kommer att skada dig i detta liv och i nästa liv. Och ta vara på din fritid innan det att du blir upptagen. Unga människor har oftast mera fritid. Och idag har vi den här termen att man ska döda tid. Har ni hört det? Döda tid. Och man har kommit på många verktyg, många elektriska saker vars syfte är att döda tiden. TV-spel, Facebook, internet, Instagram, TV, filmer, serier, massa saker. Vars syfte är att äta upp din tid. Och din tid är raqsumalek. Det är ditt kapital som du har fått i det här livet, som du ska använda för att investera för att få vinst i nästa liv. Och när du tar från kapitalet och kastar det i sjön, kastar bort det, så har du mindre chans att investera för att få avkastning och vinst i nästa liv. Är det inte så? Så man ska akta sig för det här uttrycket att döda tiden. Utan ta vara på tiden. Självklart ibland, man kan slappna av, man kan ha kul så länge det är inom islams ramar. Men att man lägger majoriteten av sin tid på dessa onödiga saker och ibland kanske till och med det som skadar ens liv, det här ska vi muslimer inte göra.
Och i liknande hadith så säger profeten alaihi salatu wassalam: La tazula och la tazulu qadam ibn Adam hatta yus'al an khams. Människans fötter kommer inte att flyttas på domedagen tills han frågas om 5 saker. Du kommer att stå still inför Allah på domedagen tills du kan svara på 5 frågor. Och den första frågan är att Allah kommer att fråga dig om ditt liv. Fima afna, hur har du spenderat detta liv? Och al-shababihi fima abla, hur har du tagit hand om din ungdom? Och malihi min aina iktasaba, och dina pengar, vart ifrån du tjänat dem? Och fima anfaqahu, och hur har du spenderat dem? Och hur har du agerat på den kunskap som du har fått? Och jag vill att ni alla idag inte bara tänker på den här hadithen som någonting som kommer att ske i framtiden för någon annan. Nej, det här kommer att ske med dig. Allah Azza wa Jal kommer att tala till varje individ av oss individuellt. Ma minkum, en ahadin. Profeten alaihi sa att det finns ingen av er förutom att han kommer att stå ensam mellan honom och Allah. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, utan någon medlare som talar för Allah eller för dig. Allah kommer att fråga dig direkt på domedagen. Och då står människan i skräck och kollar på sin högra sida, eller kollar runt omkring sig och ser bara elden, och kollar framför sig och ser bara sina gärningar, vad hon gjorde i detta liv. Och sen så sa profeten alaihi sallam: fattaqun nar wa bi shiqqi tamra. Så rädda er själva från elden, om det så är genom att skänka en halvdante. En människa, han står där, eller hon står där, så kommer hon att i desperation kolla, som man gör när man är inträngd. Man försöker kolla till höger och vänster om man kan gå någonstans. Men det finns ingenstans att gå på domedagen. Det finns ingenstans att fly på domedagen. Utan du står där. Och då får du möta konsekvenserna av vad du har gjort. Du kommer att finna allt du har gjort i det här livet framför dig. Och Allah kommer inte göra en människa orätt. Inte ens det minsta. Allting finns där framför dig. Så man ska i detta liv försöka då samla på sig vad som skyddar en från helvetet och ta en in i paradiset med Allahs rahman. Så här nämndes att vi kommer att frågas dessa frågor på domedagen. Du och jag kommer att få dessa frågor. Vi kommer att frågas om vårt liv, hur vi har spenderat det. Allah gav oss ett visst antal år i denna dunya. Hur förvaltade vi dessa år? Och om vi ställer oss själva dessa frågor i våra tankar. Om du skulle dö idag och Allah frågar dig de här frågorna imorgon. Hur tog du hand om ditt liv? Skulle du med stolthet kunna säga att jag gjorde exakt det som du vill av mig, Allah? Eller är svaret, Wallahi, qassat, jag gjorde mycket, mycket fel? Är det inte så att de flesta av oss skulle nog inte kunna svara uppriktigt och säga att vi, alhamdulillah, gjorde det bästa vi kunde av dunya? Nej, Wallahi, vi hade mycket brister i det här livet. Och Allah förlåt oss. Och Allah vägled oss, amin. Så det är viktigt. Imorgon, när man står där, önskar man att man kunde komma tillbaka. Rabbi irji'un. Men det kommer inte tillbaka. Det finns ingen andra chans som har dött. Men nu är vi här. Nu har vi den här andra chansen som vi önskar när vi kommer att dö. Varje människa som dör kommer att önska att de kunde komma tillbaka och göra bättre. Göra mera goda gärningar, göra tauba. Så var inte för de som skjuter upp det tills ni blir för de som önskar och inte kan ändra på saker och ting. Utan ändra på saker och ting idag, nu. Och skjut inte upp till imorgon. Och Allah kommer att fråga oss om vår ungdom, hur vi spenderade den. För ni vet också, en person som är gammal, han kanske har vissa ursäkter. Jag kunde inte fasta, jag kunde inte jobba, jag kunde inte göra sig och så. Jag var gammal, jag var sjuk, jag var svag. Eller hur? Han har ursäkter. Men den som är ung, vad har han för ursäkter att inte be? Billah alaikum. Vad har han för ursäkter att inte be? Kan han säga, jag är sjuk, eller ont? Inte ens den som är gammal kan säga så. Utan alhamdulillah, kan man inte be sittandes, ståendes, man ber sittandes, kan man inte be sittandes, man ber liggandes, kan inte göra blod, göra tayammum. Det finns ingen ursäkt. Men vissa saker som vi sa, fasta och liknande, man kan inte göra när man är gammal kanske. Men om man är ung, vad har man för ursäkt? Ajib. Eller hur?
Vad har man för ursäkt att inte fasta, inte jobba, inte... Alltså alla de här bra sakerna som man kan göra när man är ung. Du har alla förutsättningar, du har all styrka. Så tänk på det. Vad ska ni svara inför Allah Azza wa Jal på domedagen? Och Allah kommer att fråga oss om våra pengar. Al-Mali, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Hur har du tjänat dina pengar och hur har du spenderat dem? 2 frågor. Hur fick du din inkomst? Hur fick du pengar i plånboken på kontot? Amin halal, amin haram. Var det från tillåtna intjänster eller var det från förbjudna förtjänster? Så också en fråga som vi ska ställa oss. Och subhanallah, min alamat issa'a. Från domedagens tecken är att det kommer en tid där folk inte längre bryr sig om hur de tjänar sina pengar. Amin halal, amin haram. Hadith sahih. Kommer en tid innan domedagen där folk blir likgiltiga. Hur har vi tjänat våra pengar? Spelar ingen roll. Så länge vi får pengar, det är det viktigaste. Har vi inte kommit till den här tiden idag? Där många inte bryr sig? Det är ledsen. Vem är det som äger butiker som säljer alkohol? I vissa fall muslimer. Muslimer som säljer cigaretter. Muslimer som har klubbar, diskotek, barer, pizzerior, liknande saker. Haram verksamhet. Knark också. Ja, subhanallah. Nasina, ännu värre. Yani, är det Johan Svensson som står och säljer knark i centrum? Nej, det är Abdullah Mohammed som står och säljer knark i centrum, eller hur? Allah musta'an. Och Johan Svensson är den som köper för honom. Allah musta'an. Allah ehdin. Allah ehdi الشباب المسلمين. Allah världen, subhanallah. Och det är sorgligt. Maffia, gäng. Allah musta'an. Vad ska de säga till Allah på domen? Då Allah frågar dem hur har ni tjänat era pengar. Och det är inte så här, hur fick du dina 10 miljoner? Nej. Hur fick du den här kronan? Hur fick du den här kronan? Hur fick du den här 10 kronan? Ja, det är varenda liten sak om du frågar som på domedagen. Och sen, hur spenderade du dessa pengar? På halal eller haram? Och generellt, den som tjänar haram spenderar på haram. Det är inte så att han går och skänker sina pengar i sadaqa och välgörenhet. Och även om han gjorde det skulle inte accepteras. Men alla kulli hal. Allah kommer fråga honom hur han spenderade sina pengar. Och sen så kommer Allah fråga oss om vår kunskap, hur vi agerat på vad vi kunde. Islam handlar inte bara om att kunna mycket saker. Att lära sig mycket saker. Utan det är en religion av teori och praktik. Att implementera det man har lärt sig. Det är din och amen. Och därför finner vi i Koranen på jag vet inte hur många verser. Inna alladhina amanu wa amilu as-salihat. De som tror och gör goda gärningar. Yani vi måste agera och implementera den kunskapen Allah Azza wa Jal har givit oss. Eller hur? För annars blir kunskapen ett bevis för dig. Al-Quranu hujjatun laka wa alik. Profeten a.s. sa att Koranen är ett bevis för dig eller mot dig på domedagen. Det vill säga, när du har kunskap, du vet att det till exempel är haram att ta ränta. Du vet versen. Wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama al-riba. Allah gjorde haram och harrama al-riba. Men du tar ändå ränta. Och du vet. Då är al-hujja qa'ima alik. Yani beviset är etablerat på dig. Vad skulle du säga till Allah? Du kan inte komma och säga jag visste inte. Nej, du visste och det är ännu värre än att du inte vet. Så jätteviktigt att man implementerar den kunskapen man har. Många idag tycker om att läsa fawaid, hadither som kommer på Facebook, på Insta, korta klipp, korta påminnelser. Det är bra, mashallah. Men yani, ska vi inte sätta den här kunskapen också i praktiken? Och det är lite här ytterlig kunskap som man får av sociala medier, men djup kunskap får man ju av att studera. Men i alla fall, bara även om du kan en hadith eller ayah, du måste praktisera. Så Allah kommer att fråga oss dessa saker på domedagen. Och jag tänkte nämna några hadither som handlar just om ungdomar i islam. Det är inte speciellt många hadither. Utöver de som vi har nämnt. Så är det hadither som väcker en tankeställare. Och den första är hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, där han sa att han var bakom profeten a.s. på ett riddjur. Och han sa till honom: Ja gulam inni u'allimuka kalimat. Rasulullahi a.s. sa: Pojke, jag ska lära dig några ord. Eller några meningar.
som kommer att gynna dig. Ihfadillah, ihfadak. Bevara Allah, så kommer Allah att bevara dig. Ihfadillah tajiduhu tujahak. Amamak. Bevara Allah, du kommer att finna honom framför dig. Han är där, han hjälper dig. Idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'inta fasta'in billah. Om du söker hjälp hos Allah. Eller om du be Allah. Och om du söker hjälp hos Allah. Och vet att seger kommer med tålamod, lättnad kommer efter svårighet, och att det som drabbat dig aldrig kunna undgå dig, och det som undgått dig aldrig kunna drabbat dig. Och pennan är lyft och pappret är torrt. Bima'na al-hadith. Så här ger profeten a.s. dessa guldråd till Ibn Abbas. Och imam Ibn al-Jawzi, han sa att jag höll på يعني كاد عقلي يطيش لما تدبرت هذا الحديث بمعنى الكلام. Han sa att jag höll på nästan att jag kunde inte förstå mig på hur mäktig den här hadithen är. Hur mäktig den här hadithen är. Hadith Ibn Abbas. Det här rådet. Om man bara begrundar de här råden. Och subhanallah sallallahu alayhi wa sallam liman u'tiya jawami al-kalim. Wallah sända salatu salam över han som fick det som kallas för jawami al-kalim. Korta ord som är få, korta ord men de är stora i betydelse. Och det här är en sak, en gåva som Allah Azza wa Jalla gav till profeten Muhammed alayhi salam. Du finner en hadith som är kort, men ulama förklarar den länge. Till exempel hadith Ibn Abbas, Ja ghulam inni u'allimuka kalimat. Inshallah, vi ska på tisdag börja gå igenom en bok som handlar om förklaringen på denna hadith. Jag tror den är boken 150 sidor. Den förklarar den här hadithen. Yani, vi läser hadithen på en halv minut. Ulama förklarar boken i 150 sidor. Mashallah. Så, få ord med stor betydelse. Och här var Abdullah ibn Abbas, jag tror han var runt 11 år någonting. Han var 10 eller 11 år. Och profeten a.s. ger honom dessa råd. Ihfadillah, ihfadak. Ihfadillah, bevara Allahs gränser. Yani gör inte haram. Hudud Allah, gå inte över Allahs gränser. Då kommer Allah att bevara dig. Allah kommer att skydda dig. Bevara Allah och du kommer att finna Allah framför dig. Allah kommer att vara med dig, han kommer att hjälpa dig. Och sen så sa han, gör dua till vem? Till Allah. Om du sök hjälp från Allah. Och han är honom här också om ödet. Att allting är skrivet. Ingenting kan ändras. Det som drabbat dig har aldrig kunnat undgå dig. Och det som undgått dig har aldrig kunnat drabba dig. Pennan är lyft. Pennan av al-qadr. Ödet är skrivet. Så han är här, den här unga pojken. Den sahabi som senare skulle komma att bli en av de största ulema i denna umma. Detta råd där han lär sig ett tawakkul. Att förlita sig på Allah. Den korrekta aqidan. Tawhid i alla dess former. Till Allah subhanahu wa ta'ala. Mashallah. Och här finns det också en viktig sak. Och det är att profeten a.s. säger Ja ghulam, pojken. Han lär honom dessa råd. Inte som många vuxna idag säger, typ du barn, stick härifrån. Du är 10 år och du fattar ingenting. Nej, underskatta inte barn. Lär barn. Och subhanallah, som vissa av salaf sa, att lära sig som ung är att rista i sten. Kanakshi fil hajab. Att lära sig som barn är som att rista i sten. Och att lära sig som gammal är som att skriva i vatten. Unga har väldigt lätt att lära sig. Därför finner man mashallah unga som lär sig Koranen väldigt snabbt, eller hur? De lär sig hela Koranen på 2-3 år. Medan som gammal det kanske tar lite längre tid. Man ska aldrig underskatta de unga. Och i liknande hadith som berättas från Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu, så säger han att då vi var unga och starka med profeten a.s. så brukade vi lära oss el-iman innan det att vi lärde oss el-Quran. Och när vi lärt oss el-iman så lärde vi oss Koranen och det ökade oss i våra iman. Och denna hadith finns i Ibn Majah och den är sahih. Kolla här. När vi var unga och starka i profetens sällskap a.s. Och den här hadith är jätteviktig. Den lär oss en manhaj, en metodik. Hur är det vi ska lära våra barn i Islam? Är det genom att först lära dem jättemycket Koran och att inte lära dem någonting annat än Koran? Eller är det att lära dem
andra grunder i islam. Så han var så här att på profetens tid, då förstår man att det här är den rätta metodiken i att lära ut الإسلام. Brukade vi lära oss al-iman innan vi lärde oss Koranen. När vi lärde oss al-iman, bemästrat iman, då fick vi lära oss Koranen och det ökade oss i våra iman. Och vad innebär det här att lära sig om al-iman? Ni vet ju att iman har usul, grunder. Man tog mina bilder, tror på Allah, hans änglar, hans sändebud, domedagen, ödet, alla de här saker. Och att fördjupa sig i dessa frågor. Som vi finner i hadith Jibril, att fördjupa sig i dessa frågor. Jätteviktigt att lära barnen om tro på Allah, tawhid i dess former. Bevis på Allahs existens och tawhid i dess former. Lära sig om tro på änglarna, vilka de är, deras uppgifter. Lära sig om profeterna, vilka de är, deras uppgifter, deras berättelser från Koranen. Och lära sig om al-kutub, böckerna som Allah uppenbarat. Vad är Koranen för någonting? Vad handlar Koranen om? Hur många sura finns det i Koranen? Lära barnen om, vad är det här för bok egentligen? Och sedan lära barnen om tro på nästa liv. Vad innebär tro på nästa liv? Det handlar om allt från domedagens tecken till döden, el-barsakh, graven, återuppståndelsen, paradisen, helvetet. Det är många stora frågor, eller hur? Och det är de här frågorna man ska belysa. För då får ungdomarna en stabil grund att utgå ifrån. Även om de halkar lite i livet, inshallah de kommer tillbaka, de vet vad som är rätt och vad som är fel. Men om de är okunniga i dessa grunder, vad är det då de ska komma tillbaka till? Vad är det för grunder i deras aqida som de kommer att falla tillbaka på? Så jätteviktigt att belysa de här sakerna för de som undervisar barn och föräldrar som också har skyldigheten att lära sina barn. Och sen lär man barnen också Koranen. Men det betyder inte att man inte kan lära dem parallellt, det kan man också göra. Att man kan lära barnen aqida, tawhid, iman och lära dem Koran samtidigt. Men vad många gör idag, de försummar aqida, iman, tawhid och lär barnen bara Koran. Det är bra, jag säger inte att det är dåligt, men någonting saknas. Förstår ni? Eller, vad är förståelsen av Koranen och islams budskap? Är det inte pinsamt att någon kommer och säger jag kan 10 juz, men han kan inte ens berätta till dig 2-3 minuter om vad iman är för någonting? Vad är tawhid? Han vet inte. Men han kan läsa Koranen, mashallah, jättefint. Hänger ni med? Lite fel prioritering. Så det är bra att man lär ut de här sakerna, att de går hand i hand. En annan väldigt fin hadith som också belyser vikten av att ta vara på sin ungdom är den kända hadithen som ni alla känner till. Sab'atun yudhilluhumullah. Det finns 7 personer som Allah kommer att skugga på domedagen, den dagen det inte finns någon skugga förutom hans skugga. Och han nämnde bland dem al-imam al-adil, den rättvise ledaren. وشاب نشأ في عبادة الله. Och en ungdom som växte upp i att dyrka Allah. ورجل قلبه معلق بالمساجد. Och en man vars hjärta är fäst vid moskén. ورجلان تحابا في الله. Och 2 bröder som älskar varandra för Allahs skull. De träffas för Allah och skiljs åt för Allah. ورجل دعته امرأة ذات جمال ومنصب. فقال إني أخاف الله. Och en ungdom eller man som blev kallad, lockad till zina av en vacker kvinna och status. Och han sa, jag fruktar Allah. ورجل تصدق بصدقة. Och en man som gav sadaqa så pass hemligt att hans vänsterhand inte vet vad hans högerhand skänkt. Och en man som nämnde Allah eller tänkte på Allah i hemlighet och hans ögon fylldes med tårar. Och denna hadith är Orebro Moske. Så han nämner profeten A.Al-N dessa 7 unika människor som kommer att få Allahs skugga på domedagen. Den dagen då solen kommer nära. Och människorna kommer att svettas. Det kommer vara en otrolig karm, en oro, bekymmer den här dagen. Man kommer att försöka fly, det finns ingenstans att fly. Man kommer söka skugga, finns ingen skugga. Förutom under Allahs arsh. Man kommer att söka någon som kan skydda dig, medla för dig, försvara dig. Finns ingen. Utan det är panik på den dagen. Alla flyr från Allah. Alla tar avstånd från Allah.
Men det finns då de människor som kommer att äras på domedagen. Wallah gör oss för dem. Amin. Och från de är den rättvise ledaren. De är sällsynta. Det är ingenting lätt att vara ledare. Och att vara en rättvis ledare är bland de svåraste av saker som finns. Den andra är den som vi talar om idag. Och det är shabun nasha'a fi ta'atillah. En ungdom som växte upp i att lyda Allah. Han får också denna ära att skuggas under Allahs tron på domedagen. För det är någonting sällsynt, kan man säga. Någonting som är svårt. Att en person från det att han är barn tills det att han blir 60-70 år praktiserar islam. Han har ingen fas av jahiliya i sitt liv. Han har ingen tid där han lämnat islam i sitt liv. Slutat be, slutat fasta, halkat. Utan hela hans liv är sammansatt, ihophängande med att han dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Han börjar be, så som profeten A.Al-N har lärt oss. Barnen lär dem att be när de är 7. Han fortsätter be när han blir könsmogen 14. Han fortsätter be, han missar inte en enda bön. Han börjar fasta Ramadan. Och sedan gör han sina islamiska plikter. Han håller sig borta från alkohol och zina och alla de här sakerna som tyvärr är väldigt vanliga. Det är svårt. Men hur många sådana ungdomar känner ni som säger att jag har alltid bett, jag har aldrig druckit, jag har aldrig rökit, jag har aldrig gått på klubb? De är inte många, eller hur? Alhamdulillah, de finns. Det är sådana i köper med att och alla ökar där är deras antal. Men de får då denna stora belöning. För att, som vi sa, det är inte lätt. När man är ung, man har mycket energi, man har inte mycket livserfarenhet och man vill testa saker. Man kanske har svag personlighet, man dras åt att följa andra, att bli en imma, som man kan säga på kanske ungdomsspråk blir en wannabe, som bara hänger efter och vill göra det som de andra gör. De gör, jag gör. Eller man vill inte framstå som löjlig eller tuntig, utan man vill vara med, man vill vara respekterad och så vidare. Och då faller man in i de här dåliga sällskap, dåliga kretsar och man gör dessa dåliga saker. Men att stå emot, det är svårt. De har flickvän, du säger jag ska inte ha flickvän. Jag väntar, jag ska gifta mig. Ja. Att be varje bön på tiden, det är inte enkelt. Speciellt i Sverige. Kanske måste gå på rasten, avvika från jobbet och måste planera din dag, speciellt i det här landet. Vi har inte A.Al-N och moské och de avbryter lektioner för att det ska gå och be. Nej. Här måste man kriga för att göra sina plikter. Eller hur? Och från alla, vad kan man säga, håll och kanter dras man till haram. Är det inte så? Sociala medier, filmer, kompisar, skolan, umgänge, överallt. De drar dig till haram. Så att stå emot, det här är någonting. Wallah, han är en riktig mujahid. Den ungdomen som står emot, han är en riktig krigare. Som profeten Muhammed s.a.w. Wal-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Att krigaren är den som kämpar med sig själv i att lyda Allah. Det är inte enkelt, men belöningen är enorm. Och inshallah är det de som vi försöker, eller som ni borde försöka att vara för. Och så nämnde profeten a.s. mannen som älskar moskén. Hans hjärta är som en del av moskén. När han lämnar moskén vill han komma tillbaka. Och sedan 2 personer som älskar varandra för Allahs skull. Och denna hadith handlar också om kvinnor. De saker, till exempel en ungdom, handlar om kvinnor, killar och tjejer. Moskén, det är mer unikt för männen. Sen har vi att älska varandra för Allahs skull. Det är både för män och kvinnor. 2 systrar älskar varandra för Allahs skull. Och 2 bröder älskar varandra för Allahs skull. De träffas för Allah och skiljs åt för Allah. Och sen har vi en person som kallas till zina av en vacker kvinna med status. Och personen tackar nej och säger in i akhafullah. Jag är rädd för Allah. Och samma sak om en syster skulle lockas till zina av en vacker broder eller en vacker person. Och hon då säger in i akhafullah. Och sen har vi personen som ger sadaqa i hemlighet. Vänsterhanden vet inte vad högerhanden ger. Personen räknar inte. Så här, 1 krona, 2 kronor, 3 kronor. Utan det stoppar ner handen, bismillah. Ta sadaqa. Ger det en bunt med pengar, eller bunt med mynt eller vad det kan vara.
Alltså. Allah är verkligen, eller hur? Ja. Så personen är otroligt generös. Och sedan personen som minns Allah i hemlighet. Genom personen som tänker på Allah Azzawajal i sin ensamhet, på Allahs storhet. Han längtar efter att möta Allah. Tänker på kärleken till Allah Azzawajal. Tänker på al-khawf, Allahs vrede, hans helvete. Och personen fylls av rädsla och gråter. Tänker på Allahs storhet och gråter inför Allah subhanahu wa ta'ala. Dessa 7 kommer att få Allahs skugga under hans arsh på domedagen. Ett annat råd som profeten alihi sallam gav också mer specifikt till ungdomar, och det är lite relaterat till tidigare hadith. Det är hadithen som nämns i Sahih al-Bukhari, där Rasulullah alihi sallam säger: Ja ma'shar al-shabab, ungdomar, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Den av er som kan ska gifta sig. För det kommer att hjälpa honom att skydda sina privata delar och sänka blicken. Kan han inte, så ska han fasta. För fastan är ett skydd. Fastan är ett skydd för honom. Så här säger Rasulullah alihi sallam: ungdomar, den av er som kan, gifter. För det hjälper människan i att inte falla in, eller hjälper människan att inte falla in i haram, att inte göra zina och att sänka blicken. Så här är ett råd till ungdomar som även finns här, att när man har möjligheten, man har blivit 18, man har möjligheten att gifta sig, gift er. Vänta inte. Och speciellt om man har mycket shahwa, mycket lustar. Varför ska man vänta? Det kan leda till att man faller in i haram istället. Utan, alhamdulillah, Allah har öppnat dörren för al-halal. Då ska vi inte stänga den här dörren för oss själva. Och det är också viktigt att föräldrarna hjälper sina barn att gifta sig. Och föräldrarna borde bli överglada. Att deras barn kommer och säger: pappa, mamma, jag har hittat en fru som jag vill gifta mig med. Eller, hjälp mig att hitta en fru att gifta mig med. De borde bli överglada. Även om han är 18, 19, 20. Då ska de inte säga: men du är ung. Du har mycket kvar. Du har studier. Du måste fokusera på dina studier. Du måste fokusera på din framtid. Och såna här wiswas som subhanallah. Egentligen, vem säger att man inte kan studera och vara gift? Var står det någonstans? Och som Ibn Baz säger, att snarare giftermål hjälper dig att fokusera på dina studier. En person som är ogift, om han är ung och går och tänker 24/7 på kvinnor, han kan inte koncentrera sig och gifta sig kanske. Eller koncentrera sig och studera. Men när han gifter sig, han får den här sinnesro. Hänger ni med? Så man ska inte vänta. Om det inte finns någon legitim orsak till att vänta. När man gifter sig, om man har alla asbab, eller de orsaker som krävs för att kunna gifta sig, så gifter man sig. Så att man inte faller in i al-haram. Ett annat råd som profeten a.s. också gav till Abi Sa'id, som var ung på den tiden, det var att han sa till honom: la tusahib illa mu'mina. Umgås bara med troende. Umgås bara med dem som är mu'minin, eller salihin, som är rättfärdiga. För att en sällskap drar en. As-sahib sahib, som man säger på arabiska. Vännen drar en. Han drar dig till dig. Drar dig till sig. Så om man umgås med dåliga människor, kriminella, folk som inte är på rätt spår, så kommer man att bli påverkad. Man kommer att bli påverkad negativt. Och därför så sa också profeten a.s. man är på vägen av sin vän. Så tänk på vem vi tar till vän. Så man ska inte bara umgås med vem som helst, utan försöka umgås med bra människor. Och vem är en bra vän? Det är den personen som påminner dig om Allah. Påminner dig om meningen med livet. Påminner dig om att be dina salat. Mashallah bror, det är en månad kvar till Ramadan. Jalla, är du hypat? Ska vi fasta? Ska vi gå till moskén varje kväll? Eller hur? Det där är en bra kompis.
Bror, wallah, jag får göra den här synden. Jag hoppas att du slutar. Råd från mig. Det här är en riktig kompis som kommer med uppriktiga råd. Mashallah, bästa personen. Och det är sådana vänner man ska sträva efter att ha. Den som för dig närmare till Allah. Och en vacker sak här som har nämnts från många av Salaf, det var att de sa att från Allahs ni'ma, från Allahs gåvor, en välsignelse till en ungdom och en person som blivit muslim, är att Allah ger honom tawfiq, eller framgång, att vara i sällskapet av en man av sunna. Att vara i sällskapet av en man av sunna. För att folk fortsätter oftast på den vägen som de börjar på. De här råden har nämnts av flera av de lärarna från förr. Vad menas med det? Att när man är som nypraktiserande, om du hamnar i fel sällskap, även i muslimska grupperingar, så är det oftast på den vägen du kommer att fortsätta. Illa med rahim Allah. Förutom oss som Allah vägleder. Alla ger dem ikhlas, de söker sanningen och lämnar dessa avvikande ideologier. Men ni har säkert sett många, jag har sett många, som, mashallah, de ville väl, de var miskin, de började praktisera och de hamnade i fel sällskap. Och sen hamnade de i olika grupper och sekter och kanske till och med dog i dessa grupper och sekter på denna avvikande ideologi. Jag har ju alla sett det här, men jag behöver inte säga det till er. Det finns. Så att det är viktigt vart man hamnar först. Därför är det viktigt att ni också försöker att, när ni talar till ungdomar, i skolan, på jobbet, släktingar, man försöker få dem på rätt väg, på rätt spår, från första början. Och få dem bort från såna här avvikande grupper och sekter som är på bid'a och konstiga ideologier. Utan att de följer Koranen och Sunnan på sahabas förståelse. Den rätta, rena, ortodoxa, traditionella islam. Det är en jättestor ni'ma, subhanallah. Att man hamnar rätt från första början. Jag tänkte avrunda bara med några vackra råd från Imam Al-Hassan Al-Basri, som var från tabi'in. Han var student till sahaba och han har många visdomsord. Han sa: Ja ma'shar al-shabab, alaikum bil-akhirah. Ungdomar, jag råder er att värna eller att lägga fokus på ert nästa liv. Fatlubuha, sök det nästa liv. För hur många har vi inte sett som söker al-akhirah för adrakuha ma'a dunya? Hur många har vi inte sett som sökte akhirah och de fick dunya på köpet? وما رأينا أحدا طلب الدنيا فأدرك الآخرة مع الدنيا. Och vi har aldrig sett någon som sökte dunya och fick akhirah på köpet. Ja, som har mycket vackra ord. Han säger här, ungdomar, utlubu al-akhirah. Yani sök paradiset. Sök al-jannah. Nästa liv. Det är det viktigaste, att ha som sin ambition, sitt mål, att det är det man söker, ens primära mål, att komma till Jannah. Okej? Och när man gör det, inshallah, Allah kommer att ge dig dunya på köpet. Det kommer att komma tillsammans. Och det ser man, som han sa, någon är jättereligiös, han lämnar haram och han vill verkligen till paradiset. Subhanallah, dunya kommer. Allah öppnar för honom dörrar till arbeten, risk, pengar kommer, giftermål kommer, lägenhet kommer. Eller hur? Och hur många har vi inte sett motsatsen? Som bara lägger fokus på dunya och missar sin akhirah. Eller hur? Det är inte så att den som lägger all fokus på dunya blir religiös och hamnar på rätt bana. Nej, han halkar oftast. Och självklart här ska man ha en balans. Han säger inte lämna dunya. Allah har sagt i Koranen: La tansa nasibaka ila dunya. Glöm inte, det är en del av dunya. Vi ska utbilda oss, vi ska arbeta, vi ska försörja oss själva, vi ska vara oberoende. Det är inget fel med det. Men det ska inte vara vårt primära mål. Och vi ska inte vara besatta av dunya. Vi ska inte vara besatta av denna dunya och kompromissa med våran din på bekostnad av dunya. Det är då dunya har blivit en fitna. Dunya har blivit en adu. Någonting som är vilseledande. Det finns en väldigt vacker hadith här som jag bara måste nämna. Hadithen där Rasulullah alaihi salatu wassalam säger: Man kanat i dunya hammuhu, den som har dunya som sitt mål.
جعل الله له غناءه في قلبه. Allah kommer att ge honom rikedom i hjärtat. وجمع له شمله. Och kommer att underlätta hans angelägenheter. وأتته الدنيا وهي راغمة. Och dunya kommer till honom trots att han vänt sig bort från den. ومن كانت الدنيا نيته. Och den som bara har dunya, detta liv som sitt mål. جعل الله فقره بين عينيه. Han kommer bara se fattigdom framför sig. Och i riwaya يصبح فقيرا ويمسي فقيرا. Han vaknar fattig och sover fattig. وفرق الله عليه شمله. Och Allah kommer att försvåra hans angelägenheter. وَلَمْ تَأْتِيهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ. Och han får bara det av dunya i slutändan som Allah har skrivit. Subhanallah. Så här nämndes vad? Sahib dunya och sahib al-akhirah. Den som bara vill ha dunya, han blir aldrig mätt. Han kommer aldrig att få nog. Eller hur? Och så är människan. Om hon fick en dal av guld, skulle hon vilja ha en till dal av guld. Som det här nämns i hadithen. El-hakum mutakathur. Hon vill bara samla på sig. Hon har fått smaken för dunya. Så personen blir inte mätt. Och det här ser man hos miljonärer. Personen sitter på miljarder, men är snål och är girig och vill ha mer. Kejf. Yani du skulle behöva flera liv för att spendera dina pengar. Hans det räcker. Pausa. Nej, de får aldrig nog. De som springer efter dunya. Allah kommer att försvåra deras angelägenheter. Där finner man också så här i dunya. Att många av dem har problem. De går hos psykologer, tar tabletter, dricker alkohol, vissa till och med tar självmord. Det är inte så. Och i slutändan, han springer efter dunya, han är beredd att kompromissa med sin liv. Han får bara det som är skrivet för honom. Inte en krona mer. Han kommer inte få en enda krona mer än vad han är tilldelad i al-qadr, i ödet. Men den som har en akhirah, nästa liv som sitt mål, vad kommer han att få? Allah kommer att ge honom rikedom i hjärtat. Det här är den riktiga rikedomen. Så som profeten sallallahu var nöjd med det Allah har givit dig, och du kommer vara den rikaste av människor. Och han sa, rikedom är inte att äga mycket saker, rikedom är rikedom i hjärtat. Al-qana, att vara nöjd med de gåvor man har fått. Det här är den sanna rikedomen. Och Allah kommer att underlätta hans angelägenhet. Han har nästa liv som sitt mål. Vad han än råkar ut för i detta liv, han tar det med klackspark. Qaddar Allah. Om det är någonting dåligt, inshallah jag får belöning, Allah suddar bort mina synder. Om det är någonting bra, alhamdulillah. Eller hur? Han går vidare. Och dunya kommer att jaga honom trots att han springer bort från den. Ja, det är qaddar, det är skrivet. Varenda krona han kommer att få, den kommer att komma till honom. Subhanallah. Så, ja shabab, ungdomar, var inte från abna i dunya. Var inte från de som bara tänker på dunya, utan var från de som tänker på al-akhirah. Och liknande Hassan, han sa en gång till ungdomarna, han kollade på ungdomarna och så sa han, ja ma'ashara al-shabab, ala tashtaquna ila al-hur al-'ain. Han sa, ungdomar, längtar ni inte efter al-hur al-'ain? Och ni vet alla vad det är för någonting? الشباب, längtar ni inte dit? Hurrin? Alltså, det är runt hörnet. Men det är inte balash, det har ett pris. Så det är samma sak, fokus. Fokus på vad? På Jannah. Fokus på paradis. Och han sa också, Al-Hassan al-Basri, han sa, ja ma'ashara al-shabab, iyakum wa taswif. Sawfa af'al. Vad heter det? Al-Hassan sa också till ungdomarna, han sa, ungdomar, jag varnar er för ett teswif. Och teswif betyder att man skjuter upp på saker och ting. Att man säger, jag ska. Jag gör det sen. Och som vissa ulema sa, det här är från satans soldater. Min junudi iblis. Från satans soldater. Att man skjuter upp saker och ting. Yani, du vill göra gott. Och shaitan kommer till dig och säger, inte än, imorgon. Du är ung, du ska leva livet. Du har tid. Jag har kul, sen kan du börja praktisera. Du har fått testa båda. Senare. Och det här vet vi alla, eller hur? Man vill göra gott och shaitan kommer och säger, skjut upp det. Senare.
وما يدرك. Och vad får dig att veta att senare ens kommer att komma till dig? Ja? Vem kan garantera dig att den här senare kommer? Att du ens lever? Eller att du inte sitter om några år och säger senare. Och tiden går. Och ditt hjärta blir dött. Och sen finner du inte vägen tillbaka till Allah. Så man ska akta sig för det. Och man ska ta tillfället i akt. Man ska fånga i stunden. Och de lärde brukade säga, jag tror också det var Hassan brukade säga typ att var inte ledsen över gårdagen, den är borta. Du går inte ta igen. Och sitt inte och grubbla över morgondagen, för du vet inte vad som händer. Utan ta vara på nuet, idag. Det är nu du kan fatta dina beslut. Eller hur? Vad har vi för god gärning framför oss? Salat al-Maghrib till exempel. Khalas, jag ska be Maghrib, eller hur? Du motiverar, det ska be Isha. Inshallah vi har Ramadan runt hörnet en månad. Inshallah jag ska fasta Ramadan, eller hur? Men du planerar, du tar tillfället i akt. Och skjuter inte upp på goda saker. För Allah har alla man ens som vi lever i framtiden. Och vissa tror att man är typ garanterad ett liv för att man är ung. Och så är det inte. Malak al-Maut, dödsängeln, har inget besöksförbud till unga människor. Nej, döden kommer till alla. Har vi inte alla känt någon som är ung som har dött? Har vi inte sett barn som har dött? Har vi inte det? Wallahi. Har vi inte sett folk som han trodde han skulle dö och sen han lever tills han blir över 100 år? Eller hur? Så alla har när man dör. Och därför ska man alltid leva sin dag som att det vore en sista dag. Och förbereda sig på att om jag dör idag, inshallah och ta'ala, det kommer att gå bra. Jag dör på det som är bra. Att göra det som är rätt, göra det vardagligen. Och inte vara en sån här periodare, en säsongsmuslim som vissa är. Han kommer till moskén i Ramadan, efter Ramadan han halkar tillbaka. Han kommer nästa år i Ramadan, han halkar tillbaka. Ni känner alla såna här människor, eller? Han ber Jum'a, han slutar be. Han ber några salat, 2 salat, 3 salat, han slutar be. Och så vidare. Röker på lite, becknar lite, gör lite haram. Sen han gör toba, sen han går tillbaka. Ja, utan var stabil. En kriga. Var stad fast på sanningen. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. De tror på sanningen och sen går den raka vägen. Thumma istaqamu. Istiqam. Dag in, dag ut. Vad händer då? Om du gör detta, tatanazzalu alayhimul malaika. Den dagen du ska dö, så kommer änglarna av Rahman ner till dig. Och ger dig al-basha'ir, bushra. Alla takhafu wa la tahzanu. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Men var inte rädda för det som väntar. Och sörj inte över det som varit. Och glada nyheter om ett paradis som ni har lovats. Nes'al Allah an akuna minhum. Allah gör oss för dem. Amin. Så kort och konsist, ungdomar, ta vara på ert liv. Och jag vet att det är mycket prövningar idag. Mer prövningar än vad det var kanske när vi var unga. Man dras åt olika håll. Men man ska också aldrig glömma bort att ju svårare saker och ting är, ju mera belöning får man. Har ni hört det? Ju mera hinder och ju svårare det är att göra någonting bra, ju mera belöning får man. Och därför så sa profeten alayhi salam: "Al-ibadatu fil fitan ka hijrati ilayhi." Att dyrka Allah i tider av fitnan är som att göra hijra till mig. Vad tror ni belöningen är för att göra hijra till Rasulullah alayhi salam? Otroliga belöning. Och han sa också: "Baina yaday sa'a ayyam as-sabr." Innan domedagen kommer, dagar av tålamod. As-sabiru fihinna kal-qabidu 'ala al-jamr. Den som den tiden har tålamod är som en person som håller fast i glödande kol. Och den som gör det kommer den dagen att få belöningen som 50 personer. Och då säger en av sahaba: "Ja Rasulullah, 50 av dem eller 50 av oss?" Han säger då 50 av er. Subhanallah. Och den här hadithen sitter till mig och den är inshallah Hassan. Så innan domedagen kommer dagar av sabr, tålamod. Att hålla fast i den sanna islam den tiden.
är som att hålla i glödande kol. Man vill släppa, det bränns, men man håller fast. Ja. Vad händer då? Man får belöningen av 50 sahaba när de skulle göra någonting gott. Så belöningen är enorm i den sista tiden. Och det här man ska försöka sträva efter. Att alltid ha paradiset i sikte, ha Allahs välbehag i sikte och att hålla fast vid den sanna och rätta islam. Även om du står där helt själv, så vet att det är dagar av tålamod, och inshallah efter tålamod kommer lättnad. Det är inte så. Innan är usr, just. Så det gäller att vara fast med religionen. För religionen är wallahi det käraste vi har. Alla med jämlik insan. Om du förlorar din din, vad är det som ska ersätta din iman? Du vet i dunjan, du kan förlora jobbet. Vad gör du? Du söker ett nytt jobb, eller hur? Du krockar bilen, du köper en ny bil, eller hur? Huset rasade, du bygger ett nytt hus. Men du förlorar din iman. Vad är det som ersätter iman? Finns det någon substitut till en iman? Finns det? Finns det någon ersättare till iman? Nej, det finns inte. Därför den som förlorar iman, han är från al-khasirin. Han har förlorat den största förlusten. Wallah skydda oss. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att göra vad jag kan fasta på hans religion, förlåta oss för våra synder och låta oss vara de som får träda in i hans paradis utan hisab wala adab, och att förbarma sig över oss i detta liv och i nästa liv. Wallahu ta'ala alam, och sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.